Ja, välkommen till den här instruktionsfilmen som ska handla om hur vi lämnar in film på via Dropbox till Fronter. Det blir liksom en lite annat sätt att arbeta. Det är ju filmfiler, de är stora och jobbiga att göra med, så därför kommer vi arbeta med länkar också i Dropbox. Den här metoden kan man då dels använda när man arbetar med kamerarullen, alltså om man har tagit en film med iPaden, men också om man har gjort något i något filmprogram, till exempel iMovie. Så det är väldigt användbart att jobba på det här viset. Och vi kommer också med den här metoden runt den begränsning som finns när man e-postar. Då är det en enminutsgräns på det. Så här finns ingen sån gräns, utan det är bara utrymmet i Dropbox som är begränsande. Ja, vi ska då gå in i Dropbox. Sådär. Och då är det så att det finns, normalt så ser det då ut så här i Dropbox. Men allra längst ner här då, ner till vänster, så finns det en som heter, knapp som heter Upload. Så en liten fyrkantigt brev med en pil på. Trycker på den så får man möjlighet att ladda upp filer från kamerarullen. Och då trycker man på plusset allra högst upp till vänster. Och här får vi då möjlighet att ladda upp. Här ser ni att längst ner så ligger det film. Och då trycker man helt enkelt på den och sen trycker man på upload som finns då uppe till höger jämte texten kamerarull. Längst ner ser ni också att det står Dropbox. Det innebär att man ser var den tar vägen. Den lägger sig i grundmappen, eller roten i Dropbox. Vill man ha en annan mapp och lägga den direkt dit så kan man också göra det. Men vi väljer det. Eftersom det tar lite stund att ladda upp det här så har jag redan gjort i ordning det. Så att den ligger här som en videofil. Och då ska jag trycka på den här. Och sen så högst upp till höger här så finns det olika val. Och vi ska nu använda länk. Det innebär att den skapar en länk till den här filmen. Så jag trycker på den här kedjan som är längst till vänster av de tre symbolerna. Och jag vill då ta copy link to clipboard för att spara den tillfälligt för att sedan kunna använda den när jag lämnar in den i Fronter. E-mail-länken kan ju också vara bra om man vill sprida den på annat sätt. Men vi ska använda den som heter copy link to clipboard. Jag trycker där. Sen går jag ur och så ska jag gå in till iCab Mobile, den gula symbolen här. Trycker på den. Och nu är jag då inne i inlämningsmapp i Fronter. Och då ska jag inte välja överför fil, utan jag ska välja ny länk som står här en bit upp. Så. Och då kommer jag vilja att den ska lägga in en länk här, så sudda bort lite grann och sedan trycka och hålla inne. Och då kommer den här tillbaka, som jag, den här länken som jag då har kopierat till clipboard. Och så trycker jag paste. Och då kommer den länken in där. Så får jag scrolla ner lite grann och gå ner till spara-knappen. Trycker på den. Och då har den lagt sig där allra längst ner. Och då kommer man åt den här länken. Och det är egentligen ingenting som är sparat i själva Fronter, utan det ligger bara som en länk där. Det är det hela.